Låt oss ta en titt på vad som händer denna vecka i Disney 11. Vi ska använda Lukas som överraskningsmoment. Ja. Lukas. Och sen när vill du att jag skriver ner våra spelmoment? Anteckna spelarnas positioner, vitt och tack. Om någon vet något som är skadligt för Hawks och inte berättar om det, så blir han medbrottsling. Francisco har ju rätt. Om vi tar oss vidare från första rundan, då har vi flera matcher där du kan göra mål. Beslutar vi fred. Du är en jättebra målvakt. Det tycker inte min pappa. Du ska vara med i Total Memory. Du ser, jag vet inte, jag är arg ut. Har jag gjort något? Arg? Jag? Man behöver inte skämmas för att låta bli. Och efter det här kanske du låter bli. Det ser ut som att det jag hört om hur bra du är stämmer. Ja, du är inte så dålig med bollen heller. Jag skulle vilja att du börjar leta efter nya talanger till nästa år. Nu direkt? De här hade jag min första match i högsta ligan. Jag var så nervös när vi skulle gå ut på plan att jag glömde de här och gick ut med mina vanliga skor. Så här ska du göra. Du måste skada honom. En hård spark och hej då, Julian. Vågar du göra det? Vad pratar ni om? Vad är det han måste våga? Jacquin Costa är 16 år och kommer att prata med oss om fotboll. Det är mål! Tittar ni på matchen? Ja, det gjorde vi. Jag såg att fysiken tillägnar alla räddningar till dig. Svaret är 5-2. Svaret är korrekt! Ja! Mycket bra! Gå och prata med Daddy och be honom glömma allting som du har sagt. Och annars... vad? Annars kommer det som hände förra matchen inte vara något jämfört med det som kommer hända i den här. Istället för att plocka upp de gamla eleverna en och en, så kan vi väl få dem att komma till oss. Jag kan inte gå med på att inte ha ett lag igen. Du lovade faktiskt att köpa den här kameran av mig. Jag har redan gjort mitt. Nu är det upp till er att slå ut dem. Jag har inget med dig att göra. Jag behöver inte berätta för er hur viktig den här matchen är för oss allihop. Vi kommer bli utslagna. Nej! Vi ska vända på det här nu. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Se Disney 11 på Disney Channel.